Redan som liten pojke hemma i Linköping drömde han om ett liv som rockstjärna. När han för 15 år sedan skapade bandet Ghost tog han drömmen till en ny nivå. 5 Grammy-nomineringar och 1 vinst har det blivit för mannen bakom masken, Tobias Forge. Årets rockalbum, The American Music Awards. Won an American Grammy. Ghost! Io sono Papa Emerito Secondo. The ministry is not your playground, Cardinal. A breath of fresh air for metal. Välkommen hit, Tobias Forge! Tack. Tack. Vad är det vanligaste folk säger när de förstår att du är liksom mannen bakom Ghost? Kort brukar de säga. Ja. Men Ola, du är ett fan här. Ja, jag råkar ju gilla det här väldigt mycket. Vad är grejen? Berätta. Ja, men det är nog, jag tror att det är hela teaterföreställningen. Alltså när jag var liten, jag växte upp med Kiss och Alice Cooper. Och det var liksom mystiken och maskerna. Det här är ju också som, för mig, jag säger inte att det är så, men för mig så är det liksom musikalet kanske något kärleksbarn till ABBA, Black Sabbath och West Side Story. Ungefär. Och det är liksom ett barn som jag råkar gilla väldigt mycket. Men det kanske bara är mitt barn. Är det ABBA och Black Sabbath och West Side Stories kärleksbarn? Ja, absolut. Jag läste faktiskt precis nyligen att det var någon som skrev så här att Ghost satte liksom ABBAt i Black Sabbath. Okay. Och det är ganska kul. Alltså inte ens jag som har kommit på det. Men det säger rätt mycket. Vi pratade förut med Kim och Ola om hundåren och Ica i jord där. Liksom. Du satt på ett callcenter och drömde om rockdrömmarna. Hur gick det? Nej, alltså jag är ganska duktig på att prata. Så att, däremot är jag helt oteknisk. Och det som jag skulle liksom hantera då, det var teknisk support. Okej. För en oteknisk människa. Ja, lite sånt där. Och jag fick frågan när jag skulle söka jobbet, för jag behövde bara ett jobb. Ja, men om du får en tv och sen får ett surroundsystem och sen så en video och en DVD-spelare, visst kan du sätta ihop den? Jag bara, absolut. Ja, alltså, så jag satt där och pratade 2 år i telefon. Och sen ändå satt du samtidigt då och liksom skissade på dina rockdrömmar? Ja, bokstavligt talat. Det var en ritad bild på hur det här skulle se ut. Och en logotyp som jag hade suttit och gjort på jobbet. Där. Och det jag såg det som att det här kommer vara en jättebra hobby för mig. Du växte upp med en ensamstående mamma och en 13 år äldre storebror, Sebastian. Hur påverkade han ditt karriärval? Alltså oerhört mycket om man bara talar om på det sättet jag är fostrad via att ha en så pass mycket äldre storebror givetvis. Vilket innebar att 13 år så är det ju liksom, när jag var 2 så var han 15. Den 12 mars 2010 var en väldigt speciell dag för dig. Du laddade upp Ghosts första låtar på nätet. Vad var det som hände sen? Då var jag hemma hos min mamma då, med barnen. Och så skulle vi göra någonting på dagen. Så att vi var borta i 6 timmar och kom tillbaka på kvällen. Så hade liksom hela den här sidan exploderat i bara, jag vet inte, aktivitet. Och lyssningar och liksom... Och då hade jag nog liksom varit med i band tidigare och gjort alltså, konserter och turnerat. Och liksom, men aldrig liksom den här... Det var ju det här breaket egentligen. Fick du hybris direkt eller blev du rädd? Alltså det som var lite speciellt med den här kvällen, det var att känslan som jag någonstans hade där avbröts ju av att det ringde i telefon. Det var min brorsas
exfru som ringde. Och mamma svarade. Och så hade han dött. Där och då. Och då bröts ju hela det här sekvensen liksom. Datorn stängdes igen. Och så var det liksom åtminstone ett dygn av liksom någonting helt annat. Min brorsa bodde i Linköping. Så vi åkte ner till Linköping på natten. Och så var vi på sjukhuset då. Och det var väl bårhuset antar jag. Jag vet inte riktigt. Och såg honom. Och han var ändå 41 år, hade liksom fått barn. Och... Var det här samma dygn alltså? Ja, det här var ju samma kväll. Liksom. Samma kväll och du åker dit på natten. Vad tänker du idag om det sammanträffandet att din bror går bort samtidigt som du slår igenom? Alltså det är svårt att inte ha någon känsla av att det här är... jag vet inte om man får kalla det ett byte, men det var ju bokstavligt talat så det kändes. Framförallt när det här dygnet hade gått. Och vi var i Linköping och mamma var så här, men vi åker väl hem igen då. Och där någonstans framför tvn när man satt och försökte liksom samla tankarna så kom jag liksom på det. Ja, just det. Datorn. Kolla datorn igen. Och det kändes ju lite som så här. För sen blev det en omedelbar succé. Och en som tidigt hyllade dig var Metallicas sångare James Hetfield. Vi såg honom i inslaget här. Han var en stor förebild för både dig och din bror. Vad kände du när du såg honom stå och hylla? Ja, men det var väl det var väl svårt att inte känna att det fanns någon form av uppföljning i det här liksom. Och jag tror ju att det finns en force. Ja, alltså den bästa förklaringen som finns på det här jag pratar om är ju egentligen, det har ju George Lucas förklarat i Star Wars. Det är en force som finns. Det är en kraft. Och den är inte ond och den är inte god. Utan den är bäst när den är balanserad. Miriam, du nickar? Ja, nej, jag känner igen mig jättemycket. Min syster dog också när hon var 41. Och hon var 10 år äldre än mig, inte 13. Men jag känner igen liksom att det är mycket som man måste ha mening. Man försöker ge det mening på något sätt. Och det känns som att det måste vara. Det kan inte vara en slump, vissa grejer. Idag så har bandet som sagt slagit igenom med buller och bång och funnits länge. Du har vunnit en Grammy, en amerikansk Grammy. Vilken skillnad gör det att du har den där statyetten? Det betyder jättemycket givetvis. I och med att en stor del av min karriär har ju liksom utspelat sig i USA. Och i USA så betyder en Grammy kanske inte skitmycket för folk på stan, men det betyder väldigt mycket i musikbranschen. Men hur många svenskar har ens vunnit en Grammy? Alltså det kan ju inte vara jättemånga. I sång väl så är det 3. Jussi Björling, Ann-Sofie Otter och du. Ja. Wow. Inte jag. Det kommer. Men Kim och Ola, har ni vunnit något pris? Ja, men... Har jag? Ja, det har du. Kulturstipendiet i Österbymo. Det är inte illa. Nej, Det är verkligen inte illa. Ja, men det var på 1000 spänn eller någonting. Ja.
De har jag kvar. Mitt största minne från en vinst var faktiskt när jag åkte Silja Line när jag var typ 8 och vann teckningstävlingen. Och det var ju alla barn på båten typ. Som var ju med. Nej, jag vann. Du vann? Jag var bäst på båten. Ja, men, och det är samma, och det är gött att vara bäst. Ni är bäst i världen på er grej. Alltså det är ju... Fast jag var bäst du är på Silja bäst Line. på båten. Ja, men exakt. Det, är Det liksom... tycker jag du ska få en applåd. Ja, tack. Tusen tack, Tobias Forge. Tack. Ghosts nya singel Satanized är ute nu och albumet Skelleta släpps 25